Jag tar min Blue Eyes White Dragon här nu och så. Bara lägger en tum på goblinen. Jag har en 50 gram guldvikt för det. Det är väl ingen som har med sig sin telefon och letar Pokémons nu i alla fall, hoppas jag. Så det måste vi implementera i Arma, check. Arma Pokémon Go. Finns säkert redan på G. Behind enemy lines.